Tjenare! Vi fortsätter resan med Internet of Things för att ta reda på vad är Internet of Things och i vilken utsträckning använder vi Internet of Things idag. Det finns en del olika saker som gör att användandet av Internet of Things har blivit möjligt. Det finns några anledningar som gör att Internet of Things har blivit ett område som bara växer och växer. Jag tänkte vi skulle titta lite grann på vad dessa områden skulle kunna tänkas vara. Vad är det för acceleratorer som har blivit inblandade för att vi ska kunna använda oss av Internet of Things? Sensorerna är ju en väldigt viktig del av Internet of Things. Hela poängen med Internet of Things bygger på att vi har sensorer som på något sätt kan uppfatta den situation som sensorn befinner sig i. Priset på de här sensorerna har fullständigt rasat de senaste åren. Man kan köpa sig olika typer av sensorer och det kostar inte mycket. Inte nog med att vi behöver sensorer som kan uppfatta miljön den befinner sig i. Vi behöver någon enhet som kan processa informationen. Bara för att nämna något så får det nog nästan bli Raspberry Pi. Raspberry Pi är en mycket kompetent dator. Det som skiljer den ifrån många andra datorer är att den är väldigt liten och väldigt billig framförallt. För några hundringar så får du dig en Splitans ny Raspberry Pi som innehåller tillräckligt med beräkningskraft för att hantera väldigt mycket sensorer. Definitivt alla sensorer som du kan tänkas ha hemma och använda dig av i alla fall. En annan sak som har bidragit till att Internet of Things-explosionen har kunnat inträffa är att alla de här prylarna, de behöver ju, i och med att de är nätverksuppkopplade, så behöver de en IP-adress. Med vårt, ska vi kalla det gamla, IP-version 4-system så fanns det ju helt enkelt inte utrymme för alla dessa prylar. Men i och med intåget av IP-version 6 så blir adressrymden så ohyggligt mycket större och vi får plötsligt en möjligheten att kunna använda oss av väldigt många IP-adresser per person. Varje person har miljarder IP-adresser att röra sig med så helt plötsligt så kan vi låta alla våra sensorer få egna adresser utan att det så att säga slår i taket vad det gäller Eh, adresseringen av dessa. Att behandla uppgifterna som alla dessa sensorerna samlar in, att lagra de här uppgifterna var ju tidigare ett litet problem också. Man landar antagligen i en situation där en Raspberry Pi faktiskt inte riktigt räcker till. Men i och med till exempel Amazon och, och andra sådana här stora spelare på banan så gör det då blir är då väldigt lätt att hyra helt enkelt resurser. Man kan låta molntjänster på till exempel Amazon eller Microsoft Azure eller sådär. Att hyra helt enkelt datorkraft utav de här och det gör det då betydligt billigare och betydligt enklare att kunna hantera, lagra och ja, göra beräkningar på den informationen som helt enkelt dyker upp. För det finns många saker som spelar IoT i handen så att säga. Många saker som gör att IoT faktiskt kan användas idag. Vad det gäller kroppen så finns det många saker som vi kan använda oss av och det finns många bra saker som vi kan använda oss av vad det gäller Internet of Things. Med hjälp av IoT så kan vi då tillåta sensorer på kroppen att ansluta sig till internet och dela informationen. På det här sättet så kan läkare exempelvis se data och agera på olika data, det vill säga om personer har högt eller lågt blodtryck. De kan mäta massvis med saker i kroppen, temperaturer och mycket, mycket annat. Sånt där kan då mätas och läkare kan då ta beslut på ett betydligt smidigare sätt än tidigare. Man behöver inte ens besöka läkaren för att det här ska fungera. När man sätter i prylen så kan det kanske vara lämpligt att besöka läkaren. Jag har även sett folk som har bara för skojs skull opererat in vissa chip i kroppen bara för att kunna kommunicera med olika enheter med sensorerna inbyggda i kropparna helt enkelt. De här sensorerna som man kan bygga in i kroppen och kan användas för väldigt många olika saker. Låt oss säga att du landar i en nödsituation av något slag. Då kan ju sensorn alarmera rätt folk att hjälpa dig exempelvis. Så vad det gäller Internet of Things och människokroppen så finns det då en hel del saker där som, som faktiskt är till en stor fördel för väldigt många människor. Här har vi en liten lista och det här är en lista över länder sorterat på hur många apparater de har som är uppkopplade. Vi har sett en liknande lista tidigare. Det här är en lite äldre lista. Den här listan är från 2015 och är en del av en undersökning som OECD gjorde 2015. I topp på den här listan, det vi har gjort här är att vi har tagit bort datorer och mobiltelefoner och sett till övriga Internet of Things saker och observerat detta är från 2015 alltså så den har några år på nacken den här undersökningen. Man frågade hundra personer Hur många enheter har du? Och utav hundra personer 2015 alltså så visar det sig att Sydkorea ligger i topp vad det gäller det här de har ungefär 38 stycken enheter. Av 100 personer så finns det då 38 stycken enheter som är då uppkopplade mot nätet på ett eller annat sätt. Sverige återvinner, återfinner vi på en sjunde plats på den här listan med ungefär 22 stycken enheter per 100 personer. Observera nu att den här undersökningen är gjord 2015 och antalet uppkopplade enheter som varje människa har är betydligt större idag. När den här undersökningen gjordes så räknades man, räknade man med att inom en femårsperiod skulle de här siffrorna femdubblas ungefär. Så Internet of Things-saker är <laughs> Vad det gäller trafik så finns det en hel del saker som vi kan använda Internet of Things till naturligtvis. Bilar som är anslutna till internet kan rapportera trafikdata. Den här trafikdatan som de här enheterna rapporterar kan hjälpa till exempel med GPS. Den kan ändra sig beroende på situationer. Om vi har många bilar med Internet of Things anslutningar så kan vi då låta bilarna kommunicera med till exempel olika trafik, vad ska vi kalla det, trafikstyrare, rödljus och Fartskyltar och så vidare. Vi kan då låta fartskyltarna ändra sina värden i realtid beroende på hur trafiken flyter på. Naturligtvis kan man med algoritmers hjälp komma fram till vilken hastighet bilar bör hålla för att komma fram så snabbt som möjligt till målet. Snabbaste sättet är antagligen inte att gasa upp och köra jättefort och sen panikbromsa stå i en kö i två minuter och sen gasa upp fort igen och så vidare. Genom att hålla en jämn hastighet så kan vi då få trafiken att flyta på på ett betydligt smidigare sätt. Vi skulle kunna koppla sensorer i städer ihop med människornas smartphones exempelvis för att hjälpa till med att hitta parkeringsplatser, vi kan övervaka miljön och rapportera hur olika miljöhändelser är för tillfället. Vi skulle kunna skicka ut saker som händer i stan beroende på var man är och var man har visat intresse för tidigare. Mest av allt så skulle jag nog säga att sådana här trafikskyltar är bland de mer spännande sakerna. De här trafikskyltarna fungerar på det sättet att vi kan med hjälp av Internet of Things se hur mycket bilar som befinner sig på ett visst område. Vi kan med hjälp av mönster se hur mycket bilar som brukar trafikera ett visst område. Om vi utifrån den här informationen kan då räkna fram till vilken hastighet som man bör hålla för att komma fram så snabbt som möjligt så har vi ju vunnit naturligtvis en hel del där. Vill passa på att tipsa lite grann om en sökmotor. Ni har antagligen hört talas om både Google och DuckDuckGo vid det här laget men här har vi en sökmotor som heter Shodan. Det som är speciellt med sökmotorn Shodan är att Shodan söker inte efter vanliga webbsidor utan efter öppet till efter resurser på nätet som är helt enkelt öppna och åtkomliga. De har nyligen lagt till en hel avdelning som handlar om sårbara webbkameror som saknar lösenordsskydd och strömmar video och så vidare så Jordan är en sökmotor som man kan söka på saker och ting som handlar om internet of things och Den kan helt enkelt söka upp kylskåp som inte är skyddade och så vidare. Väldigt rolig sökmotor om jag får säga det själv. Så där, vad är det då som de här sakerna kan göra som vi använder oss av? Vi har ju använt, eller vi har ju pratat en hel del om Internet of Things, men vad är det alla dessa saker kan göra för någonting? Det där är ju en tämligen bred fråga som har sitt svar i att de här sakerna kan då göra i princip vad de önskar beroende på vad det är för sensorer som vi använder oss av. På något sätt så ser ju alla Internet of Things-saker till att på något sätt samla in information och överföra den här informationen så att omgivningen blir mer medveten eller vi digitaliserar information ifrån omgivningen som till exempel temperaturer, puls och så vidare. Vi de digitaliserar den här informationen och tillgängliggör den på något sätt. Vi kan då låta enheter kommunicera med varandra, antingen via en smarttelefon eller en molntjänst. Vi kan ha dörrklockor som kommunicerar med ljuset eller dörrlås, kanske ännu bättre exempel. När vi låser upp ytterdörren så skickas en signal till ljuset som tänder upp ljuset i huset. Vi kan ha eh, olika kopplar exempelvis till hundarna som då ansluts till någon molntjänst där man kan se dels om hunden har sprungit bort, var den befinner sig någonstans. Vi kan även naturligtvis på en karta se var är områdena som folk just nu promenerar med sina hundar. Så vad det gäller vad Internet of Things kan göra så skulle jag säga att det är nog bara fantasin som sätter gränserna där. Sensorerna är ju ansvariga för att samla in information om omgivningen och det är nästan upp till den som gör en webbapplikation exempelvis att bestämma vad vill vi använda de här sensorvärdena till. Om vi lyfter blicken en aning så inser vi att sensorerna som finns runt omkring oss kan användas till ohyggligt många olika saker och det är nästan bara fantasin som sätter gränsen för vad vi kan använda alla dessa sensorvärden till. Vi kommer alldeles strax att eh, fortsätta och prata om Internet of Things i nästa del. Men dags eh, att hämta lite kaffe. Tack för mig.